Vad blir det? En hel del musik, det är ju fredag. Twiggy Frostbite, Västerås Visfestival. Och varför inte Miklo 1000 Falk, alltså en hel del har vi uppladdat med här i P4 eftermiddag. P4 Västmanland, Sveriges Radio. Du lyssnar på P4 eftermiddag. Och det har blivit en hel del musik i dagens program. Och det är ju ändå fredag, så det blir väl ännu mer nu, tänkte jag. Miklo och 1000 Falk säger jag hej till nu. Hej. Nu ska vi se, Johan Pirhonen och Kristoffer Pirhonen heter ni egentligen. Brorsor egentligen. Hur länge har ni gjort musik ihop? Länge. Vi började... jag var väl 10-11 år kanske. Något sånt. Ja, jag tror vi släppte första demot på kassettband 96. Det var ett tag sedan, verkligen. Ja, vi har hållit på bra länge. Kassettband, och sen blev det lite CD-skivor. Och en vinyl släppte vi också, 2000. 2000 eller 2001. Nej, ja, 2000. Ja. Vad var det för musik ni gjorde då, så att säga? Hip-hop. Alltid hip-hop. Alltid? Ja. Fast då var det kanske lite mer underground, liksom. Det var... Det var inte, jag lyssnar på lite nu i alla fall, och det är inte jätte underground. Nej. Det här är första albumen vi gör på svenska. Så att vi har alltid kört på engelska förut. Ja. Men nu blev det... Det var dags att göra något annat. Varför blev det svenska då? Lite slump, eller tror jag i alla fall. Vi släppte ett album 2011. Sen efter det så började jag göra lite akustisk gitarr och sjunga lite grann, och sen tanken var att jag skulle släppa ett soloalbum. Sen var brorsan över och skulle lägga en rap på en låt. Ja. Sen tyckte vi att det bara, fan, det låter bra det här. Sen där började vi väl fundera lite på att vi släppa någonting på svenska. Ja, och sen jag upptäckte när jag skrev då att det gick så bra att skriva på svenska, för att jag vet inte, det flöt på skitbra. Lät så naturligt, och så då kände jag, det här skulle man ha börjat med tidigare, men så att, nej, det var riktigt kul faktiskt. Sen kan man inte släppa hiphoppen, det har man ju alltid hållit på med, så det kändes, sen det var dags att göra något nytt helt enkelt. Men varför tog det sån tid att börja skriva på svenska? Det vet jag, nu var det lite slump, men samtidigt så tror jag, hade vi börjat på svenska för länge sedan, då hade det nog inte blivit så bra. Alltså våra texter på den här skivan är ganska... Jag tycker att det är kanske ingenting jag skulle skriva när jag var 20-25 sådär. Varför inte? Nej, men jag tycker att de här texterna på den här skivan, det har kommit lite av med åldern. Så jag har barn och jag ser väl liksom på livet lite annorlunda nu än vad jag gjorde då. Våra gamla texter på engelska, det var ju bara skrytrim. Vi rappade om hur bra vi var och sånt där. Liksom, det var inte så mycket substans i det kanske. Det var, som man säger, ego-trippen. Bara så här skritrim, och nu kör vi med alla lite allvarliga. Eller allvarliga, det låter så jätteseriöst. Men alltså man ser på livet på ett annat sätt. Ja. Men är det enklare att vara lite vuxen då på svenska, eller? Om du förstår vad jag menar, eller om ni förstår vad jag menar. Det vet jag inte, men det är ju lite lättare att formulera sig på svenska än vad det är på engelska. Det är ju mer naturligt såklart på svenska, och det är kanske det som gör det. Ja. Nu kommer jag inte ihåg vilken låt det var ens, men jag tänkte bara spoken word nästan när jag lyssnade. Jag har ingen fråga till egentligen. Nej. Kommentar för det. Men alltså, det är väl inte det typiska raptexter hela vägen, tror jag. Det finns väl sånt på skivan också, men jag vet inte, det är lite... Ja, det är inte det typiska liksom, kanske. Ja. Och vi försöker också att inte göra som alla andra. Att det är roligt att ha något eget. Så. Det var lite unikt så. Ja, nu vet jag inte hur unikt det är, men det känns i alla fall som att... Om man hittar något uttryck som man känner, alltså det här står vi för, och ett sound liksom. Sen hur unik man kan vara med musik, men försöka hitta någonting som känns, men det här är ett bra uttryck liksom. Mm. Så... Fördelar och nackdelar då med att vara bröder? Jag antar att det är mer fördelar än nackdelar, annars kanske ni inte hade suttit där tillsammans. Ja, eller? Nej, jag vet inte om det är någon nackdel. Vi har hållit på så länge, så det funkar. Jag har alltid funkat bra. Ja. Vi håller aldrig på att tjafsa om låtar sådär. Vi är väl ganska eniga oftast. Så. Mm.
Ja, det jag ser bara fördelar. Ja, det blir inga uppslitande stilar och saker och ting. Sen är det rätt skönt, vi tänker rätt lika och det är sällan man behöver kompromissa. Man har ju haft, när man har haft andra band, eller band, men andra medlemmar med och det blir lite, ja, det är enklare när det bara vi två, vi tänker rätt lika så det är aldrig några konstigheter. Nej. Så att, ja, men det, jag ser ingen nackdel med att vara bröder. Men vad händer härnäst för er då? Ni håller på, skivan är den klar nu eller? Den är färdig, ja. Och vi väntar på att den ska läggas upp på Spotify nu vilken dag som helst. Ja, det hade varit kul om den redan låg uppe, men det är verkligen kan komma idag, kan komma imorgon. Och det vet man inte riktigt. Nej, eller? Vi vet inte heller, men Det är alltså när som helst. För de som är intresserade, då är det bara egentligen in. Vi har videos ute på, och även om man får reklam. Tuben. Ja. Ja, men precis. Ja, men... Eller liknande. Ja, ja, med Miklo 1000 Falk kan man söka på. Ja, så. Precis. För jag laddade upp med en av låtarna Hemstad här. Handlar om Västerås. Mm. Mm. För den här känns ju inte så 18-årig så att säga, utan den känns ju vuxen på riktigt. Mm. Mm. Och det var väl också så att när vi tänkte att vi skulle skriva om Hemstaden, kanske man ville hålla sig ifrån lite så här klyschor och den är inte så här jättehyllande kanske. Och man pratar inte så mycket om platser i stan så där. Det är mer en, jag vet inte, jag tycker det är mer en känsla bara om Hemstaden så. Mm. Ja, alla möjliga känslor, vad man känner för det. Mm. Sen håller vi även på att jobba på en remix till den låten. Ja, okay. Som inte är med på albumet, men tanken är att vi ska samla av de artisterna vi vill jobba med i stan. Och sen gör vi en låt tillsammans. Väldigt också. Så lokal och patriotiskt. Men bara för att få lite, så att alla liksom känner att det är våran hemstad och vi som håller på med musiken att... Ja, men lite så, här, så att man enas och gör någonting tillsammans. Jag tror det gynnar de flesta, eller att det gynnar alla. Ja. Att man håller ihop liksom och gör någonting. Så den jobbar vi på. Så förhoppningsvis kommer den ut. Eller den kommer ut, men som en singel. Ja, en vacker dag så att säga. Oh, ja. Hörrni, vi tar och lyssnar på den så får jag tacka er så mycket för att ni kom hit. Miklo och 1000 Falk alltså.